Nej, men tjena! SweDuck här. Tillbaka igen med Tex Murphy-spelet Tesla-effekt. Mitt nya favoritspel, helt klart. Detta är det roligaste jag har spelat sedan South Park, visserligen, det var inte så länge sedan. Men ja, nu ska vi se här. Förra avsnittet, vi hade kommit till ett nytt ställe där någon brud skulle bo, om jag inte har fel för mig, som letade efter den här andra privatdetektiven. Och nu ska vi ta oss in där och se vad tusan som händer, tycker jag. Eller ska vi bara sitta här och prata om något annat? Vi går in. Och då var vi här. Väldigt blodig utsikt. Ja, en liten häftig ö. Vi har palmer. Jag har inte den blekaste var i världen vi befinner oss. Vi kanske kan titta på... Nej, jag tror inte det är någonting på Mapulapo. Beach House heter det. Så att, ja, det är väl bara precis så. Börja. Ska vi smyga med ficklampan. Beach House. Det såg ju jävligt stort ut. Jag hoppas vi får uppleva en ordentlig titt här inne och se hur det ser ut här. Är det någon? Ser vi någon? Nej, vi går in. Okej, annorlunda, helt klart. Tomt askfat. Jaha, se där, ja. There's room for every member of the Brady family on here except Alice, and I never considered her part of the family anyway. Va? Vad är det här? Vad kan vi... Oh! Baseball card. Used to collect these as a kid. Now I collect past due notices. Men vi måste kolla, vem är det? Classic. These baseball cards are great collectibles. Okej. Någonting annat vi behöver... vi har en liten... Jaha, så lätt var det. Jag tänkte att vi har ett litet pussel, men det där var alldeles för lätt. Hello, får vi se vad det är. One man's trash is a PI's clue. Japp. Vad var det vi hittade nu? Vi hittade The 8 Lost Rules of Etiquette. Och sen står det, jag ser inte vad det står, men det står A kind of greeting such as hello 43556. Vänta. Nej, jag har ju så liten skärm tyvärr. Jag har inte haft råd att köpa en större skärm, så att jag ser inte tyvärr. Jag ser inte vad det står. Hello. The 8 lost rules of etiquette. Rule number 1. A friendly greeting could open doors for you. Okej, ja men det var ju det som jag då antog att det ska öppna någon dörr här. Men 43556 bör vi sen. Och detta var a letter about disease. The cryogenic sleep state that bla bla bla. Seems Mason was treating someone with serious facial deterioration. Oj då. Detektiv SweDuck undersöker vidare. Här är ju en hel del jag vill undersöka. Vad är detta? Va? Neurosurgeon Jordan. That's my kind of book. Okej. Nej, jag vill snoka här. Vad har vi här? Who sells seashells by the seashore? Ja, nu var det vitsig. Vad har vi här? Yeah, just some books. Okej, just some... vad är detta? Någon väldigt intresserad av baseball. Staring at this picture is more exciting than watching a game of baseball. Och det där är... the soothing, sultry siren song of a red cat. Jag fick points added för det, så att det var ju... Yeah, just some books. Reminds me of the time I tried to cook meatloaf. Oj! That might come in handy. En till! 2 stycken, är det samma? Number 1, Cubs. Classic. Okej då. Must be a Barry Bonds baseball. It's got an asterisk on it. A collector's edition of Matt Cubase Tyler baseball card. I wouldn't dare thieve that. Och varför tog de andra men inte den? Här är ju baseballträn här ju. Hey, bada. Hej, bada. Giants. Well, this looks cheap. Och vad är det? Där är någonting här under. Isn't that DeForest Bunny from Night of the Lepus? Nej, det är en bild av en kanin. Nothing I can use.
Well, there's Waldo. Now that was a terrible year for wine. Och det vet du. Say hello to my little friends. Now that was a terrible year Så for du är wine. ju lite skum är du. En till! Nice. Är det samma? Vi har 3 stycken av det kortet nu. Villaging must be one of their hobbies. Villaging must be one of their hobbies. Oj då. Ett litet kontor med böcker. Ja, ingenting att börja med. This frame needs 9 baseball cards. Och är det de som jag ska hitta då? Sometimes a cigar is just a There's a past due notice here. You're late, you bum! Note to self, check and make sure I made my speeder payment. Tog han upp den? Nej, han tog inte upp den. Fan också. Vad kul ju. Oh, I don't think a lot of studying went on in here with that flat screen TV on the wall. Jag vet inte. Vad har vi här? Wrong form of vets. CIA! Oj, här hade jag velat ha en stor skärm så att jag kunde se vad där står. Men, ja, det är synd. No, that's not important. Nej. Här då, Harvard med... Okej, en läkare och CIA-snubbe. Oh, sure, that seems impressive. But I bet you it wasn't nearly as difficult as obtaining my PI license from an entire summer of night school. Mason and Bowers. Jag tänker på Jason Burns när jag ser det där. Har vi någonting här? Bara böcker, en båt. Yeah, that's about the only sailboat I could afford. Japp. Böcker. Jaha, ingenting. Låda. Now I could use that. Det stod 4 på den. Så ja, som jag plockade upp. Så då är det olika jag plockar upp och inte samma. Stänger vi efter oss, vi är duktiga. Här är en vidphone som jag vill... Vad konstigt att det inte är liksom mer skåp och lådor. Rota igenom här. Det är ett kontor för tusan. Pärmar fulla med skit. Jag vill kolla på den här tjejen. Vad är det? Starfish? It's like a villain from a terrible B-movie. Mollusks beware. Vad har vi här inne? The table's all wobbly. In the immortal words of Goldilocks. This chair is just right. I think that's upside down. Nej, den är så ful. Vad är det här? Magnets. How do they work? Jaha. Jag vet inte, men vi ska titta i... Här i alla fall. Har vi något kul här? Nej. Freezer Burn Ice Cream. Delicious jams. Ja, sylt. Sushi, en jävla krabba. Beef. Really? They found someone to eat this crap? Jag tyckte det såg ut som det var någonting där. Jag vet inte, det kanske är smör eller någonting. Men nu, vänta nu här. Kollar vi dörrarna också. Man vet aldrig, det gäller att vara lite noggrann här. Här har vi någonting, vad är det? That's a terrible place for a petri dish. Ja, varför... vad är där i den? This petri dish is encrusted with all sorts of gunk. I'll need to clean it off to see what's underneath here. Okej, då ska vi tvätta den. Kommer vi ihåg nu? Tried to make a hard-boiled egg using one of these. That was a big mistake. This copy's been out here for days. Okej, hon verkar försvunnen, hon som... Never, ever stick your hand in a toaster. Och det vet du hur? Not much of a view. Yep, that's a sink. Japp. Men kan vi use? That accomplished nothing. Nej men, jo, vi bör tvätta den. Man, I don't even know what I was trying to do. Nej, men nu ska vi se här. Salt. Tasty. Cookies? Nope. Just flour. Vad har vi här? Standard groceries and none of them look very edible. Vad fan, har jättemycket att undersöka. Men jag kan göra så att jag undersöker utan att ni behöver stå ut med att jag bara springer och undersöker. Så, får se vad vi upptäcker snart. Hittade ett baseballkort i alla fall. Hur många är det jag har nu? Jag vet inte. Bla 65. Och jag ska ha 9 tror jag. You can really judge a person by the kind of groceries they buy. Ja, vi vet och sen allting har Well, gått judging ut. by all this fiber,
The owner has digestive issues. Vi stänger om det är någon som... Han sa det innan att det mesta av musiken, maten är utgången. Så att jag vet inte om det är så att ingen har varit här på väldigt länge, eller om det här inte är ett riktigt ställe utan typ ett... men då hade det inte stått CI-saker och sådant. Och fan, undrar vad som pågår här. Nästa rum. Nej, men vad mysigt toalett egentligen. Här kan man ju sitta och skita i lugn och ro. Vad är detta? Mike... Another Mike and Ike Hammer candy comic. Gun drops and lollipops. I'll put this in my comic book rack collection in my office. One man's trash is a PI's clue. Aha, vad var det du hittade? Letter about traitor, va? Samma typ. Surely after all we've been through, you would not turn against me and turn to her. Looks like someone with the initial T was doubting Mason's allegiance. Bajsa? Bidet? Sick. Snobb. Tsunami! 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 Du är tramsig. Rubba-dub-dub. Rubba-dub-dub. Enligt. Ja, nej, men jag letar vidare. Jag hittar inte mycket mer där nere nu, så då är det dags. Nu är det dags att titta här uppe. Jaha, där är... Nej. Här ser ut att vara en hemlig dörr. Nice. Men först vill jag beundra stället där. Rätt mysigt egentligen. Så här hade jag kunnat tänka mig bo egentligen. Väldigt öppet. Men då ska man också veta att det är ingen som står och tittar på en där. Impressive, if you're into that. Lite av en förkylning på gång, det kanske ni hör på min röst här. Jo, ska man ha så stort. Men just det här liksom här. En bar. Vardagsrum. Kök. Vad fan lagar de maten? Nej, vänta, det var ju där inne. Kök. Garage eller typ skitsak. Och kontor. Här inne mitt YouTube-rum i så fall. Går vi upp här uppe. Och sen har jag sovrum och lite myshörna. Ett sovrum till, jag vet inte. Mina barn sovrum på ena sidan. Här, för det är ingen trappa de kan ramla ner från. Toaletten var där nere. Det var inte garage, det var toaletten. Fan vad jag är trött idag. Ja, nej, men jag fortsätter bara leta. Oj, här hände något. Jag tryckte på den här klockan och då hittade vi en sån. Och koden har vi hittat. Men jag är inte riktigt klar i vardagsrummet här. Eller sovrummet. Han måste vara... se där, ja. An old Zoom portable music device. Yeah, I remember when I was a kid, my mom got me one of these while all the other kids were getting iPads and iPods. I remember just how I felt that day. Wonder what happened to it. Oh yeah. Now I remember. Va? Tänk om det var någonting viktigt på den. Vad fan? If the owner's ventriloquist dummies in here, I'm gonna be very upset. Tänk om det var någonting viktigt på den, kan ni inte kolla. Det kanske var en fil med röstinspel. Ja, det är inte jävla nöt. Då ska vi se här. Vilken var the kod? 43556. Då ska vi se här. Oh yeah. Oj. Oj. Så klarar vi det kapitlet. Woo! Det verkar ju inte vara sådär jättesvår. Det verkar inte vara så svåra uppdrag. Drugs, guns and... Och så hann jag inte läsa. Jag tittar på annat. The fast and the curious. Oh yeah! Oh yeah! Hoping to find more information about why sleazy PI Carlos Maldonado has been keeping an eye on my place leads me to a swanky beach house where I'm delighted and surprised to meet an incredibly beautiful woman inside a home medical office. Va? Var det någon? Unfortunately for me, the feeling is not mutual, and she's accompanied by a very lethal friend. Uh-oh. Freeze. What are you doing here? Well, we had such a charming conversation on the vid phone, I knew I had to meet you. Now I'm rethinking that. You don't remember me, do you? Nej. Well, I wish I did.
Does that count? We met just once, years ago. So did you really come here looking for me? Or are you here for Mason? I'm sorry. The correct answer is C, all of the above. I came here to find you, but it's Mason I'm looking for. Well, you'll have to make do with me. Mason isn't here. So how do you know Mason? In the biblical sense, I'm his wife, Ariel Bowers. When was the last time you saw him? Over a month ago. No kidding. A wife like you, I'm surprised he ever leaves the house. We've been legally separated for over a month. He has issues, erratic behavior, periods of deep depression. It got to be too much. Psychological problems, huh? What are we talking here? He ties his shoe for an hour, or he walks into Burger Barn with dynamite in his pants? I think it was just a reaction to stress. His work kept him away for weeks at a time. So I heard your husband was a neurologist, like a brain surgeon or something. Or something, yes. He worked in neurochemistry, how chemicals influence neural operations. So who's he working for now? Mason never talked about his work, even before we separated. But we stayed in touch. This was the longest he ever went without calling me. I got worried and came here. I found Maldonado's number and called to see if he knew anything. Yeah, well, Maldonado's not going to be able to help us much because he's dead. Is that who you were coming to see on Chandler Avenue? Yes, that's right. What happened to him? Well, I'm not sure, but I'm trying to find out. But the trail seems to lead through your husband, who, by the way, I believe has been abducted. Abducted? By the way. Now I'm worried sick. What are we going to do? Well, to start with, if you could think of anything that could help me out here to find him, that would be a big help. I will. Feel free to look around here. I wish I could stay and help, but I'll give you my number so you can call me later. And sorry about the gun to the head thing. Oh, it's okay. I've just got one of those faces. Probably look better with a hole in it. Jävla sköna repliker. I have my doubts about Ariel Bowers' motivation. She certainly seems to have an agenda which includes more than just her husband's well-being. What's she up to? Hubba. Whew. Is it hot in here, or did my internal fan just crash? It feels like I'm being played for a sap. Oh, come on. She's just getting ready to play the field. I'd like to bring her over for a debugging session. Okay, enough. Ja, dags att se om vi hittar någonting intressant här. Lite grann. Looking at medical posters always gives me the heebie-jeebies. Heebie-jeebies? Är det en knapp där uppe? He's looking a little under the weather. Ja, men jag tycker jag vill klicka. Vad ful han är. Nej, bara böcker. Synaptic snafu and other neurology misadventures. Now that sounds like fun reading. Har vi någonting här? You'd need a PhD to understand any of these books. Well, I wonder what's on this little device. Var det ett USB-minne? Yep. This memory stick probably works on the computer in Bowers' MRI room. Det är därför jag alltid klickar på dem för att få lite poäng. De här poängen, jag har inte läst någonting om det, men jag tror att det är jag tror det är de som syns här. PI-rating tror det är. Och detta är vilken dag det är. Om man använder ledtrådar så försvinner det lite sån här. Då blir det avdrag på poängen här. Jag har använt 1 eller 2 i början av spelet för att jag förstod inte riktigt hur de tänkte i spelet. Så det är därför jag vet att de använder såna. Va? Vem sa något? You'd need a PhD to understand any of these books. Va? Du har ett fax? Looks like Carlos Maldonado was trying to get a hold of Mason about someone named Margaret Leonard. Margaret Leonard. It looks like Margaret is going rogue. What should I do? Maldonado was tracking down a woman named Margaret Leonard for Bowers. Men going rogue, jag vet If I inte. found a flash drive, I could connect it to the video screen. Ja, det ska jag, men jag vill undersöka först. Den här, har vi inte sett den här bilden innan? Looking at medical posters always gives me the heebie-jeebies. They drilled a hole into my skull. I was awake and it hurt a lot.
Vad synd, man kan inte se resten av texten. Jaha, vad har vi här? Kan vi inte klicka? Vi måste ju hitta mer. Är det baseball? Nothing I can use. Den då? My business card? How did Mason Bowers get this? Ja, det är det, ja. Det är ju hans. This looks like a good bathroom read. Nothing I can use. Insanity står det någonting om. Jaha. What a very hospitable guest room. Ja, tack. Eller, ja. Looking at medical posters always gives me the Heebie-jeebies. Jaha, kan vi ratta med den? För att se vad han skrev senast. Nej? I'm sure these MRI pictures are showing me something. Mm. Jag tycker de här är jobbiga. Stäng av den. Här är en sån. Ja! Yoink. Joink. Well, it's a microscope, and you'd need one of these just to see Rook's sense of humor. This cabinet needs a 3-digit code to open. Och vi har inte hittat någonting som kan ha 3 siffror. Kanske när vi har hittat alla dem. Är det 9 stycken så är det 3 att fattas. Eller om det ligger på den. Men jag måste undersöka allting. Jag kan inte bara liksom pupa på mig sådär. Unfortunately, it's not the tunnel of love. Hibby-jibbis, säger han om det. Yeah! Just looking at this gives me an icky feeling. Okej, nej men då testar vi det här. Vi ska plugga in. Ja, så varsågod. Long-lasting memories are created through a process of consolidation, which is based on the formations of protein in the brain. Thus, memories, particularly painful ones, are formed by these unstable proteins, making them easily identifiable and removed with a combination of drugs and behavior therapy, ensuring memory elimination. Of course, there are those who do not believe that the benefits of memory modification outweigh the risks. They warn that eliminating memories, one could significantly alter a person's personality, their history. Ja, men är det han som har... Oh, a fancy device that wipes your memories. Useful technology. I see applications for anyone who ever went out with you or read the Twilight series. Little mercy here for the victim, all right? Why would Bowers want to erase my memory? Fan vad jag är rapig då. Jag ber om ursäkt för det. Jag brukar inte vara så rapig. Det är den vi vill in nu. Det är den vi vill in nu. Jesus, så kan jag vara så här trött. Jag vet inte vad det är som pågår. Jag vaknar pigg på morgonen. Och sen tar det typ... en halvtimme. Sen är jag trött igen. Jag vet inte. Vi hade ju kanske behövt... de här då. Ja, jag har letat överallt där jag har 6. Nej, jag har inte 6. Jag har hittat 6. Hade jag haft 6 så hade jag inte spelat in. Ja, där har vi ju letat. Och där, den har vi hittat. Och där är ingenting med detta. Jag har letat överallt här. Ja, du. Vad fan ska jag komma på den koden här? Får vi någon ledtråd om vi tittar på den? Det får vi inte. 665. Djävulens granne. Nej. Ja, jag vill inte prova mer. Hallå? Så gör man. Vänta, vad var det där frågetecknet här egentligen? Den har jag inte sett innan bara. Jag har aldrig klickat på en sån. Vad är det? This keypad needs a 3-digit code. Jaha, det var typ att titta på den där. Jaha, och var kan vi hitta den koden? Jag har inte den blekaste så att, ja. Nu kommer jag lägga en stund på att leta. Så får ni ha det så bra så länge. Vilket för er tar ungefär 2 sekunder. Aha! Jag hittade en... Sulfuric acid. I better be careful with this. Sådan. Och då kanske jag kan... nu ska vi se, hur är det man gör? Få bort... Oh yeah, that'll work. Den här. Vad nu det hjälpte vet jag inte, men... Something very tiny is written at the bottom of this petri dish.
I'll need some help reading the inscription. Okej, någonting väldigt tiny, vilket betyder att då måste vi upp igen, för att jag såg ju en sådan. Trycker på Q, klickar på den och använda. 670! Ja. Tack. Oj. 670. Så. Varför det stod där har jag inte den blekaste om. This cabinet needs a 3-digit Ja. That's interesting. En sådan. Something tells me the doctor got a lot of toothaches. Vad står det här? Cocaine. Står det? Bobane, tooth, jag vet inte. Okej, grejen är nu att nästa del här, det är att vi ska få ihop alla dem. Men det är ju så att om vi tittar här, jag har 8. Jag saknar en. Jag saknar ett fucking baseballkort. Och jag har inte den blekaste vart den är. Så att jag hittade den här förresten i soffan som jag hade missat. Så gjorde jag. Jag först flyttade på den. Så, titta, nu städar jag efter mig. Men vad tusan kan sista vara? Jag har inte den blekaste. Kan den vara där ute? Tror jag inte. Då hade jag sett den när vi var där ute. Oh, kumbaya, my lord, kumbaya. Hårdrockare som sjunger kumbaya, det händer. Ja, nej men vad fan kan det vara någonstans? Hallå! Kortet! Kom hit nu! Kolla, här stod jag och skrek. Hallå, kortet, kom hit nu. Sen gick jag hit här för att leta. Och vad får jag syn på? No, I could use that. Där var den. Vad skönt. Jag trodde jag skulle behöva springa i evigheter och leta. Så. Då ska vi se här nu. Oj. Karamba, är det någon jävla slags pussel här eller? 1 ska vara överst. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Va? Varför tog du bort den? Så, nu är jag klar. Saving står det så fort jag klickar någonstans, men... Nähä. Nej fan. iPhone. Kunde inte varit sånt att de bara klickar in där de hör hemma. Jaha, hör... 17 måste vara en ledtråd. Ska summan av olika saker så här bli 17? Helvete, det här blir matematiskt. Jag tror att det ska... När jag plussar den och den och den och den ska det bli 17. Den och den och den och den ska bli 17. Den och den och den och den. Och... jag är allergisk mot matematik idag. Ja, nej, fan, det var påta. Det tog en stund, min hjärna var inte vaken där. Men då ska vi se här. 10, 14, 17. Ja, stämmer. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17 kommer det att bli. 10, 15, 16. Det ska stämma nu. Ta pengarna. Inside this safe needs 2 additional cards. Whatever's in here must be so important that Mason Bowers keeps both the cards with him at all times. Fuck, men kan vi ta den? Maybe even sadder than that Cat Weekly magazine. Men alltså vadå, kommer jag inte in? The drawer inside this safe needs 2 additional cards. Vad Whatever's in here fan? must be so important that Mason Bowers keeps both the cards with him at all. Jag tror inte sådana fungerar. Nej, den vet jag inte varför vi har. Bara. Nej, jaha. Gjorde vi allt i onödan eller? Jag har inte hittat några andra kort. Jag har inte ens hittat ledtrådar om andra kort.
Det stod någonting om Porn Weekly i vår sån här tidningen vi hittade där nu. Så att kan det vara så att det är någonting i den här pornbutiken, den här porrbutiken. Oj. Vad brått du hade! Jag vill ju inte åka iväg än, jag vill ju... Ja. Vem vet, någonting kanske händer. I better drop by the barbecue joint and see how that dweeb Mojo's doing. Maybe he's decrypted that memory stick. Yeah, about time too. I need a new lead on this case. Det gör jag, men jag tyckte jag hörde... Pratade min fax eller någonting? Nej. Hur många sådana här är vi uppe i nu? Är vi uppe i... Jo, det tar sig! Jo, nej men så det blir nästa avsnitt då. Då ska vi ner till... där, barbecue-stället och se om den här lilla dvärgen är färdig med avkryptera minnesgrejen där. Vet ni vad? Ta det lugnt, ta ett hårdrock. Jag ska ta någonting att äta, sen ska jag fortsätta spela. Hej då, hej. Bye, bye. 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 Bye.